Ugglan, tornet. Radarkontakt. Inkommande eko från nordväst. Ensamt flygplan. Vi har honom på listan. AN-26, ryska flygvapnets spaningsflygning. Helt enligt FNs villkor. Inte för att det finns mycket att spana på här. Ugglan, tornet. Få upp Urban 64 och 66 så kan de visuellt bekräfta. Kvitteras. Alla flygplan. Inga landningar sker på Nalsik för stunden. Vi skickar iväg incidentroten med högsta prioritet. Tornet. Rute Urban 64 begär starttillstånd. Urban 64. Tornet. Rota är klar för startbana 06. Incidentroten är iväg. Vi återupptar normal trafik. Ugglan, Urban 64. Vi ser målet. Det är en AN-26 fotospaningsflygplan. Två motorer. Ingen beteckning. Ryska nationalitetsbeteckningar. Instruktioner. Urban 64, Ugglan. Häng på honom varvet runt, men var inte otrevliga. Le och vinka mot dem om de tittar på er. Det är en nyttig övning. Ugglan, Urban 64. Det är uppfattat. Vi hänger på honom varvet runt. Ugglan, Urban 64. Spaningsplanet är på väg tillbaka mot Svarta havet. Vi återvänder till basen. Urban 64, Ugglan. Kontakta tornet när ni närmar er. Tornet, rute Urban 64 och 66 begär landningstillstånd. Urban 64, tornet. Rota är klar för landning, bana 24.